1454 eller 1439 skriv som gram, så har vi A då. Hur vill den svara? Okej då. 3,5 hektogram är lika med. Hekto är större, det är 100 gånger större. Så det ska vara 100 multiplicerat med 3,5 gram. Så har vi, vad blir det? 350 gram. B har vi 0,8 kilogram. Och kilogram betyder 1000 gånger större än gram. Så har vi 800 gram. C har vi 75 milligram. Och milligram är 1000 mindre än gram. Så vi måste dividera det med 1000. Så får vi 0,1. 2, 3, 0,075 gram. Finns det? Nej.